Ja, jag är på ett nytt ställe. Vilket är spännande. Så idag är det äventyr som gäller. Det här är Fulltofta strövområde. Det ligger mellan Hörby och Hör och ser ut som om det liksom är mellan Skånes svar på Skrylle då eller någonting sånt. Och här på vattnet så syns det en massa små ringar och det är inte fiskarna som hoppar eller dagsländerna som dränker sig utan det är regnet som bara faller ner. Just nu faller det inte ner lika mycket som det har gjort innan men det kommer nog att bli en blöt tur idag. Så det blir äventyr på alla sätt och vis. Nya territorier, nya slingor, nytt område, spännande väder. Ja. Allt vad en människa kan önska sig, i alla fall en ultrajoggare som är världens långsammaste. Så det är bara att sätta igång. Det är ju fantastiskt vackert att springa på de här språngarna. Nu såg jag visst på kameran precis när det började bli lite mindre vackert. Men, fantastiskt vackert är det i alla fall. Ja, även där på andra sidan vägen här. Nu ska vi se, nu ska jag upp åt andra hållet. Men det är ju jättefint. Nu blir det grusväg. Ja. Nu är jag klar med uppvärmningen och alldeles nyss såg jag en trast som skulle kunna ha varit en dubbeltrast. Men den flög såklart innan jag väckte. Nu tar jag lite runt här så jag kan se hur den måste vara. Nej, den har flugit iväg. Ja, jag har i alla fall jag ska göra så här kanske. Fast nu kommer den stetta. Ja, klart det gör den. Det blir en långsam start på det som skulle ha varit liksom starten på den riktiga löpturen. Men jag ska nog ta det lugnt i vilket fall. Jag har kanske pälsat på mig ett lager för mycket. Jag har tagit på underställströja också. Förutom den vanliga utrustningen. Och det är bara 6 grader. Och rätt mycket vind. Men det är klart att här inne bland, här inne i skogen så blir det ju lite mer lä. Men så fort man känner vinden så känner man att det var nog så bra med den där
Plaskeplaskeplask. Här var det gyttjigt. Ja. Nej, man känner att det var nog bra med den där extra tröjan. Och sen när man är ordentligt i lä, då känner man, oj, det var nog ett lager för mycket. Ja. Plaskeplaskeplask. Ja. Det är fint här. Jätteroligt och lära känna detta. Idag står det 12 kilometer på menyn. Å andra sidan hade jag en 4 kilometers promenad igår. Men då regnades jävla mycket och jag var så trött efter en ansträngande dag att jag bara struntade i det. Så vi får väl se. Kanske blir det lite mer än 12 kilometer. Framförallt ska jag ta det lugnt och ha det kul och kolla in det här stället. Och så lyssnar jag på Terry Pratchetts sista bok i lurarna. Shepherd's Crown. Så det blir spännande. Regnet tilltar. Jag är ute på hygget där det blåser lite mera. Men nu kommer jag in i ny bokskog. Det är inte helt olikt trakterna runt Häckeberga det här. Men inte helt likt heller. Ut i riktiga skogen. Men jag tänker att jag snart ska gå ut i lite öppnare landskap. Jag har tagit en liten extra runda här. Nu är jag på en röd markerad stig istället för den orange markerade Skåneleden. Och så hoppas jag att kartorna stämmer att den återansluter till Skåneleden sen så jag kan ta mig tillbaka till Fulltofta. För det är så jag har räknat ut det. Men den här sägs gå runt något som heter Sjömossen. Och det låter ju intressant. Det låter som om man möjligen skulle kunna få se en skogshönsfågel där. En orre eller en tjäder eller en kärpe eller något annat sånt.
Men det vet jag inte. Vi får se hur det ser ut. Hur mycket mosse det är, om det är några fåglar alls. Kanske en torpsmås. Ja, vi får se. Vi får se. Ja, rätt skönt att gå en liten stund faktiskt. Jag har sprungit mycket. Men här var det också rätt så fint. Så, jag skulle ju ta det lugnt, så jag får inte göra det nu en stund. Titta, där ser det ut som det öppnar sig framme. Ja, spännande äventyr. Ah, det var en kraftledningsgata. Då är det kanske inte riktigt mossen än. Även de här ser rätt blött ut. Jag är rätt så glad. Det ser ut som det har varit vildsvin eller något här också. Jag är rätt glad att jag tog de gamla terrängskorna här. De mest terrängiga terrängskorna. Det känns som efter detta regniga vädret så är det rätta. Titta här, här kommer vi fram till en liten skogsväg också. Oj, oj, oj. Vi får se var vi hamnar. Vi hamnar på andra sidan. Vägen rätt in i skogen, det är var vi hamnar. Hittills har det varit några ängar och sådär, men inte mycket till mosse. Jag känner mig lite osäker på om jag har sprungit helt rätt också, men det får väl visa sig så småningom. Det kändes som om det liksom vände tillbaka för snabbt. Om jag nu vet på väg tillbaka, men det är både röd och orange. Märkning här och jag är, om min inre kompass stämmer någorlunda, på väg hyfsat åt rätt håll. Men ja, det är väl äventyret, antar jag. Att inte vara riktigt, riktigt säker på var man är och vad som väntar runt nästa hörn. Ja, och nu springer jag tillbaka på exakt samma ställe där jag nyss pratade om att jag inte var riktigt säker på var jag var. Det visar sig ju att det var jag uppenbarligen inte heller, för jag var på väg tillbaka i mitt gamla spår. Så jag hade absolut inte gjort den rätta rundan. Men ja, nu får jag springa längs Skåneleden istället för att ta på den där röda slingan. Och sen så får jag se var den leder, om det blir lite tydligare. Så där är det. Ibland springer man vilse och sen hittar man rätt igen. Ja. Och så är jag här igen. Om det inte hade varit så roligt så hade det nästan varit löjligt. Om det inte var så löjligt så hade det varit nästan roligt. Eller något.
när jag hade sprungit ett tag på Skåneleden så insåg jag att nu var jag ju bortom de här rundorna vid Fullkorta och var på väg upp i väg bort över Lindrövsåsen. Och riktigt så kul skulle vi inte ha idag. Men det blir nog en bra runda detta när det blir klart. Jag tror att anledningen till att jag lät mig luras var att när jag skulle över Kraftledningsgatan så såg det precis likadant ut som när jag kom på andra hållet. Och då tänkte jag, nej, jag har kommit tillbaka till samma ställe. Men när jag sprang tillbaka så insåg jag att ja, men det här såg ju inte ut som det såg ut på andra hållet. Ibland krävs att man springer åt samma håll för att man ska se liksom en stig med samma ögon. Så att nej, nu kommer vi till Kraftledningsgatan igen här och nu är jag nog rätt säker på att det faktiskt är åt rätt håll jag är på väg. Och så blir det spännande att se sen på kartan, löpkartan, GPS-kartan, hur jag har sprungit och försöka jämföra det med hur stigarna går och så. Men mot nya äventyr. Snart har jag sprungit 15 kilometer och jag känner mig nästan som en ultralöpare. Jag bara springer på här och så går jag lite ibland. Sen springer jag och lunkar och så. Det går inte särskilt snabbt. 8.48 i genomsnittsfart. Men det är ändå lite kul att jag bara håller på liksom. Håller på. Det känns rätt så bra. Det blir lite mer än de 12 kilometerna som stod på programmet. Men det är bra. Med tanke på att jag inte gick mina 4 kilometer igår. Och så är det så himla trevligt att vara här ute i nya omgivningar. Nu är det lite uppförsbacke. Nu kan jag gå ett tag. Det är bra. Ja, som sagt. Snart har jag kommit till 13 kilometer på själva löprundan. Jag slutade ju, eller stannade klockan efter drygt 2 kilometer på vad jag trodde skulle vara en uppvärmningsrunda. Nu tror jag att den nästan gick snabbare än vad hela rundan sen har tagit i genomsnittsfart. Så det där var ju lite onödigt liksom. Men strunt samma. Det blir bra. Som sagt, det känns bra. Det borde vara 1,5 kilometer kvar till eller tillbaks till bilen. Eller något sånt. Eller också har kommit längre än jag tror på det närmare. Vi får se. Det har regnat en del, men för det mesta bara duggat. Och jag har kommit 5 kapitel in i
boken om Tiffany Aching. Den sista boken om Tiffany Aching och den sista boken från skivvärlden. Och den sista boken från Terry Pratchett. Och det är hur spännande som helst. Världen skiftar och vinden vänder. Vilken trevlig onsdag det blev. Vad skönt efter en måndag och en tisdag som det var så där lite halvdanna så. Det har inte varit så här jättekul. Så. Lite konflikter på jobbet. En del liksom anspänning. Jag har haft undervisning där jag har känt att jag behöver skärpa till mig och jag måste läsa texter och så där. Så det har varit dels den anspänningen och dels det där att man håller på och liksom har igång några ärenden bredvid hela tiden som måste rulla på. Och som ibland tjorvar. Och så dessutom så har jag hållit på och mixtrat lite med min medicinering nu för att strunt samma varför egentligen, men då blir det alltid lite oro i psyket också och i kroppen. Det har varit jag var rätt deppig faktiskt igår kväll. Så det är jätteskönt att det blev så lyckat här idag. Och speciellt eftersom det är så är liksom var så regnigt och kallt och blåsigt och dant. Det var perfekt att vara här uppe i skogen. Det var antagligen rätt pestigt att vara ute på slätten någonstans. Men här är det jättebra. Och jag är så glad att jag upptäckt detta också. Hit ska jag fler gånger. Helt enkelt.